Ja, det är ju beklagligt ju. Nu när vi, det är inte första gången vi fått bra resultat. Så det är bara att beklaga. Ta det, för de som inte försöker. Komma in. Men just nu gläds skolan åt att årets tredjeårselever visar sig vara bästa klass bland 130 deltagande skolor i ett slutprov som ges av motorbranschens yrkesnämnd. Det är fantastiskt, det känns jätteroligt. Det är ett kvitto på att vi jobbar bra. Ja, det är faktiskt riktigt kul. Jag har ju haft lite motgångar och sånt, men ja, det var skönt att få det på pappa att man var bäst i Sverige. Hösten 2010 beslutade politikerna i barn- och utbildningsnämnden sig för att lägga ner den kommunala gymnasieskolans fordonsprogram. Anledningen var för litet elevunderlag och en samtidigt kostsam utbildning. Barn- och utbildningsnämndens ordförande Sven Ingvar Borgqvist säger till NST att det inte finns någon anledning att ompröva beslutet, något som beklagas av skolledningen. Vi är duktiga. Och därför så är det ju ännu tråkigare att man ska lägga ner. Det hade varit en sak om vi inte hade visat resultat. Men nu har vi visat att vi kan, så att det är jättetråkigt. Det är ett väldigt, väldigt stort behov av dessa här människorna. Och det är ju väldigt, väldigt synd att det ska läggas ner, för att här är så många ungdomar som vill alltså mycket. Och det är deras största intresse. Det är ju bättre att det är några elever som kommer ut och får jobb direkt än att belasta samhället. Så tror du att man hade avvaktat lite att fler hade sökt sig hit till det här programmet? Jag tror, jag hoppas verkligen det. För jag tycker det är synd att det ska läggas ner. Det är många vuxna att prata med oss, tycker det är väldigt synd. För det är... Men sen är ju ungdomar är lite som de är idag. Det är ju smutsigt arbete, så det är många idag som inte, man ska säga, inte så glada för det.